Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Och idag ska vi öppna Liberty. Och Liberty är ju likt Space NK. Vi är lite lika Harrods, Selfridges adventskalendrar och så vidare. Och idag ska vi alltså öppna Liberty. Och Liberty är ju som bekant ett brittiskt hus. Det här är alltså köpt från en brittisk hemsida. Jag har inte fått någon tull och avgifter, men säg inte aldrig på den frågan. Jag har handlat från Liberty innan och fått det. Verkar lite oklart. Med det sagt så är ju Liberty verkligen ett lyxhus utan dess like. Och jag har öppnat Liberty ganska många år. Men det här är en av de finaste adventskalendrarna jag har sett. Det här är alltså utkarvat. Och kolla insidan, vad vacker den är. Nej men alltså den är så fin, jag vet inte ens vad jag ska ta vägen. Det här är en av de finaste adventskalendrarna som jag någonsin har öppnat. Och Liberty har alltid väldigt väl, vad ska man säga, välgjorda, lyxiga och fantastiskt, fantastiskt vackra kalendrar. Men det här är någonting helt, helt annat. Baksidan är också som en isrink, ser ni? Det här är ett konstverk liksom. Det är precis vad det är ett konstverk som krävs att vi tittar lite längre. Det här är en väldigt, väldigt dyr kalender, ligger ungefär i samma prisklass som, sagt, Harrods, Space NK. Vad har vi öppnat i den här prisklassen mer? Det känns som att vi har öppnat fler, men Cult Beauty och så vidare. Men det här brukar vara fokus mycket mer på doft och lyxprodukter liksom. Men jag tänker att vi öppnar den här tillsammans idag. Och om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta. Och så här års så öppnar jag över 100 adventskalendrar för att ni ska kunna ta bra beslut med era hårt ihoptjänade pengar. Resten av året så gör jag jättemycket rolig skönhetscontent här, både på YouTube, Instagram och TikTok. Och gillar ni skönhet så tycker jag definitivt att ni ska trycka på prenumerationsknappen. Glöm inte heller bort att ni jättegärna får lämna en kommentar, trycka tummen upp. Alla de sakerna betyder så mycket för mig. Nu ska vi inte tjata mer. Vi ska öppna den här. Och det här är som sagt något av det absolut vackraste som jag har sett i kalenderhistoria. De är inte så lätta att se dock. Vilka som är vilka. Här är 11 eller? Här borta är nummer 1. Så vi öppnar lucka nummer 1 i Liberty's adventskalender. Och här har vi någonting som är Liberty-brandat. Det här är alltså, oh! Det här är Liberty's Tudor parfym. Den här kommer min vän Emma gråta över att hon inte äger. Den har toppnoter som juniper, ginger, nutmeg, mid cypress, chamomile, citrus, dry, sandalwood, iris, amber. Så det här är nog en ganska kryddig doft. Jag skulle också säga att det är en rätt vuxen doft. Och den heter alltså Tudor. Oj, jag sparar ju alltid parfymer. Det är ju, oj vilken speciell doft. Den här skulle min vän Emma gilla. Sorry honey, du får den inte av mig. Mm, väldigt unik, den är inte lika kryddig som jag trodde den skulle vara. Utan noterna som jag tycker sticker ut på mig direkt vid första applikationen är verkligen juniper eller amber och iris. Om ni undrar vad som skäller där borta åt, långt åt panders, så är det ju min lilla vove. Och min kompis Josefin är här över helgen. Och det är definitivt han som skäller på henne just nu. Hon kommer väl någonstans där. Hon kommer väl någonstans där. Har jag glömt bort att han var. Här kommer han springande. Som en liten buse med sin boll. Så nu ska han väl leka med bollen här istället. Hur som helst är min vän Josefin här, så håll er själv väl hjärnet. Kul med parfymen första luckan. I lucka nummer 2, den har vi här. Så är det en mini. Och det är The Seated Queen. Deras Cassiopeia's Serum Concentrate i 10 ml. Och här i varje sån här liten, eller jag vet inte om det är varje, men i den här luckan i alla fall, så står det också en liten lapp med ingredienser och också vad den ska göra. Den här har ingredienser som niacinamid, rose hyaluronic acid och aloe vera. Jag vill dock säga att oavsett hur lyxigt det här märket är, och jag vet faktiskt inte, det är ett irländskt märke tror jag. Jag fick den här i någon annan kalender, alltså märket. Och jag tyckte att jag googlade för alla så att det var irländskt. Så i en så här dyr kalender så vill vi inte ha 10 ml serum. If I'ma be honest. 3, här är 23. Man får typ så här, se om den spraklar lite. 13. Jag hittar allting med en 3. Det här var 3. Sandy Riley! Woohoo! Okej, very, a lot of fun. Vi har Luna Sleeping Night Oil i full storlek ifrån Sandy Riley. Den är till och med typad, hörni.
Och jag älskar ju Sandy Riley. Jag säger det förut, jag säger det igen. Sandy Riley är ett av mina absoluta favoritmärken. De har så jävla bra kvalitet. Ah, det här går inte att få bort. Men det här är alltså deras olja som de också är kända för. Det är den här blåa oljan som ni har sett. Och den är ju då... det är en retinololja som också har blue tans i sig, som är otroligt trevlig som en nattolja. Så, älskar! Jättekul också med Sandy Riley, det känns verkligen on brand för Liberty också. 14,4 är här uppe. Och jag har lite mer, förlåt. fancy pants märke här, och det är Dr. Barbara Sturm. Och det är ju ett jättelyxigt hudvårdsmärke från en hud... terapeut, och det är då face cream ifrån dem. Och det här är, Dr. Barbara Sturm är ju känd för att fixa kändisarnas hudar. So that's nice I guess, men fortfarande ganska liten, en ganska dyr kalender alltså. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5. Oj. Vi har fått en fullstorlek ifrån Surratt. Surratt är ett jättelyxigt sminkmärke. Och det här är deras mascara eller? Ja, Relieve Mascara i svart. Jag vill inte bryta den, det är stor chans att jag behåller den. Men jag vill inte bryta den så att den börjar torka ut innan jag har hunnit börja använda den. Men jag älskar Surratt, de gör jättemycket härliga produkter i Sverige. Alltså nu kan man ju säkert köpa Surratt på typ Liberty och så, men om man ska köpa Surratt i Sverige så är det på Kao Parfumeri. Och ja, it's a full size. I like that a lot. Vad är det här då? 5 var det. Då ska vi ha lucka nummer 6, den är här borta. Oj. Vi har 2 saker här i. Och först tänkte jag, vad fan är det här? Och sen tänkte jag, okej då. Först och främst så har vi fått från Votary, deras Nightstar serum. Och då vill jag säga att vi har alltså fått en olja, ett serum och ett night serum. På liksom väldigt få luckor. Det här verkar vara fullstorlek, 30 ml. Lukta. Luktar väldigt örtigt och härligt. Jag vet inte, det känns ju väldigt lyxigt i glas och så. Och i den här luckan så är det också ett armband. Stars So Bright Gold Plated Bracelet. Ifrån Estella Bartlett. Jag vet inte om det är någonting fancy. Men jag tycker det ser ut som Claire's, eller ni vet, så glitter. I don't know, man. I do not know. Lucka nummer 7. Jag har en parfym. Ifrån, nej, fuck, är det något som jag hatar så är det ju aromterapi, du vet, I cannot. Det här är alltså en sån här, ni vet, rollerball, som är typ en olja eller en parfym, och det här är från Aromatherapy, och det är Deep Relax. Jag kan ju säga att den här, luktar, du vet, så här jättekryddigt och örtigt, som inte är min jam alltså. Inte alls, jag vet att jättemånga tycker om sånt, och det fortsätter att komma i kalendrar år efter år efter år, men det är... Det är, kan man ju säga. Vad säger du min buse? Om ni hör små tassarna så är det han som leker med sin boll här nere. Ni kommer snart höra någon grymta med den här stackars bollen. 8 är vi väl på, va? Och där har vi en deep conditioner ifrån Dissiak. Deep condition in only 5 minutes. Den har babasso oil, argan oil, shea, quinoa och aloe vera to build protein, soften, restore och intensely hydrate. Alltså... Fan, oavsett hur fint märket är typ. Alltså jag tycker typ, det är en dyr ass kalendra, så kan inte fått i alla fall schampot och balsamet tillsammans. Med det sagt så är det en deep conditioner. Och det tror jag är, jag tar ju hellre ett balsam än bara ett schampo. Luktar ju också fantastiskt. But I don't know me. I'm not super excited about it. Vissa kalendrar får mig att vilja kick and scream, och det får, eller vara tyst för den delen. Och det tycker inte jag att jag, den känslan får inte jag den här kalendern. Lucka nummer 9, där har vi 2 stycken saker, och den här gör mig glad. Och det här är nog en liten spegel tror jag, för den är så tung. Vi tar den här lilla pungen först. Det här är ju obviously brandat från Liberty. Och det är då en liten spegel som också är brandad. Jag säger igen, förlåt för spoiler för Cult Beauty. Men Cult Beauty hade också en sån här liten pung, men de hade en sån här spegel som går att öppna och stänga. Och det föredrar jag om man ska ha den i handväskan och så, jag kommer inte ha den här lilla pungen alltså. It's just not the vibe, men ändå okej utfyllnad, för vi fick ju också en fullstorlek från Rose Ink, deras Blush Divine, och det är Radiant Lip och Cheek Color. Och de här har vi ju fått i några kalendrar genom åren nu alltså. Det måste ju vara Rose Inks liksom bästsäljare eller vad man ska säga. Men fantastiskt rolig produkt att få, och jag skulle också få den i fullstorlek.
Så det gör mig faktiskt väldigt, väldigt glad. Sen så har vi då lucka nummer 10. Och i lucka nummer 10 så har vi en... Lägg av. Det är så besviken på den här kalendern. Du vet, när vi har öppnat samma kalender i samma prisklass. Du vet, Cult Beauty, Space NK och så. Som ligger i den här prisklassen. Då kan inte jag låta bli att bli besviken över såna här saker. För det var då inga såna här saker i den andra. Det här är en Rum Bar Soap för Hand och Crop. Från Malin och Guetz. Och den här är säkert jättehärlig och så. Och det är en fullstorlek och så. Ja, luktar fantastiskt gott. Men shit alltså. Det är mycket plottrigt och det är inte så... Jag vet inte. Ja, det är ganska fina grejer. Rose Ink, parfymen, mascaran, Luna. Det är inte så att det är bara... Jag vet inte. Tråkiga saker, men det är absolut inte så lyxigt som jag förväntar mig ifrån ett så här dyrt märke. 11 är jag på nu. Och där har vi parfym. Oh! We did not! Okej. Okay. Jag älskar som sagt parfym. Det här är från Wilhelm Parfumerie. Jag kan aldrig uttala det. Poets of Berlin. Och det här är nog en 15 mil kanske. Ska vi se. Ah, jag kan inte läsa. 10 eller 15 kanske. Vart kommer sprutet då? Nej men, jaha, det var ett lock på. Vart har jag inte sprutat? Ooh, okej. Okay. Som sagt, som ni vet så behåller jag ju alla parfymer. Den här luktar så gott. Jag kan inte säga vad den doftar, men den luktar väldigt friskt och fruktigt. Luktar mums! Poets of Berlin, very exclusive I think. Good for us. Den luktar jättegott. Jättefruktigt och väldigt fräscht. Men ändå en hint av sötma. 12. I lucka nummer 12 så har vi Davines. Och det är mitt... Alltså när jag säger att jag har ett ultimat shampoo balsam. Jag använder inte det här jätteofta längre för att jag testar så mycket nytt. Men det här är mitt absoluta favorit shampoo balsam of all times. Och det här är Oy ifrån Davines. Det här är shampoot och jag har pratat om det. Nu slängde jag iväg. Locket. Jättebra hörni. Men jag säger bara det. Davines, för helvete. När ska vi få en parfym ifrån den här serien? Det här är den godaste doften. Och den här gör under för mitt hår. Hoppas verkligen vi får balsamet också. Jag önskar att vi hade fått båda i samma. Nu fick vi ett annat deep conditioner. Men jag älskar Davines Oy. Det är mitt absoluta favoritschampo balsam. Om mitt hår någonsin ballar ur eller hårbotten ballar ut. Då är det alltid Davines Oy som jag går tillbaka till. Alltså alltid. Och det är en väldigt gammal kärlek som jag, så har jag känt otroligt, otroligt länge. 13. Väldigt mycket bebis här nu, Liberty. Det är mycket bebis nu, det är väldigt mycket bebis. Här har vi en favoritbebis dock. Det här är Paula's Choice 2% BHA. Jag måste gå in på Liberty nu. Alltså på deras hemsida och kolla vad fan jag betalade för den här. Libertylondon.com. Det här är i alla fall en av de bästa exfolieringarna för ansiktet. Alltså den här är så himla bra. Worth over 10 000 svenska kronor. 1000 pund är den här värd. Jag betalade 250 pund. Alltså typ 3300 kronor. Och ni, ja, precis som Space NK då. Och det är väldigt mycket bebis i den här. Bebis, bebis, bebis. Jag klassar den här som bebis. Bebis trots dyr parfym som fan dock. Bebis. Och det är faktiskt under all kritik när det kommer till en så här dyr kalender. Med det sagt så är ju 2% BHA liquid exfoliaten ifrån BH eller Paula's Choice en av de bästa produkterna på marknaden tycker jag. Rätt och slätt i alla kategorier. 14. I 14 så har vi Byredo. Vi har fått ett läppstift ifrån Byredo. Och den här måste vi öppna. Jag måste se vad vi har fått för färg. Vi har fått Byredos Commuter lipstick. Exciting. Jag pratat om det förut. Om någon nämner Byredo för mig, då vill jag ha deras parfymer. Men jag ska bara använda ett litet verktyg som inte är mina naglar. Med det sagt, allt smink jag någonsin har testat ifrån dem har varit rätt jävla mediokert om jag ska vara ärlig. Absolut inte värt prislappen. Men läppstiften, de är snygga. Alltså kolla. Tror ni att den är röd? Det är den inte. Den är lite djupare rosa. Väldigt, väldigt fin färg. Den här ska vi nog behålla. Och try on, I think. Till och med få en liten pung.
Åh, det är så lyxigt när man får punga med grejerna, hörni. I love that for us. Okej. Den var ändå fin, jättefin. Superfin. I lucka nummer 15 så har vi en fullstorlek. Det var på tiden. Det är från Ren Skincare och det är deras Overnight Glow Dark Spot Sleeping Cream. Och jag tycker mycket om Ren, men jag har testat inte dunder mycket. Det är en lystergivande kräm som också ska hjälpa dig med typ hyperpigmentering och så. Jag gissar att den har lite vitamin C och så i sig. Perhaps. Också i fullstorlek, och den är ju nice alltså. Radiance. Ska se här hur lilla ingredienslistan ser ut. Ja, ah, den är exfolierande då. Okej. What else? Det var väl okej, tycker jag. Absolut okej. Vad letar vi efter? 16. 24. 16 är här. Oj. Ifrån 16, eller i lucka nummer 16 så har vi från Dr. Sebage, deras Serum Repair Hyaluronic Acid Serum. Väldigt mycket serum i den här kalendern. Och jävlar vad vi ska seruma på. Det här är i alla fall Hyaluronic Acid Serum och jag har aldrig hört talas om Dr. Sebage. Sebage, jag vet inte hur man säger det. Så jag vet inte, jag blir liksom inte head over heels över något som jag aldrig har hört talas om. 17 då, 19. Jag har redan öppnat 17, nej 17 är här. I 17 så har vi två saker igen. Vi har några jättefina hårspännen. De här är från ett märke som heter, ja du, The, vi ska se, The Uniform heter märket. Och i den här luckan så är det också en hair care spoil. Spoilt for Choice Hair Oil med rosmarin. Och jag gillar verkligen håroljor till en gräns. Jag tycker att håroljor är nice, man får mycket lyster och glans och så. Men det är inget som jag kanske använder, du vet, varje dag riktigt. Utan mer för att dra ut lockar och sånt när jag lockar håret och så. Men kul med en hårolja tycker jag, bra mix. 18 har vi här uppe. Där har vi ifrån Verden deras handcream i The Orangerie. Med andra ord, jag gissar att den här är lite apelsinig, lite citrusig kanske. Mm, det är den. En handkräm, den känns ju lyxig. Jag använder mycket handkräm, jag älskar handkräm till och med. Och tycker att det är very nice. Men som sagt, jag vet inte, jag är inte så hypad för den här kalendern, för jag tycker inte att den började så himla bra. Även om det finns en del produkter i den här som gör mig jätteglad, så är det här en så jävla dyr kalender att jag har svårt att motivera mig själv nu. Måste jag erkänna. I 19 så har vi en liquid balm från Le Labo. Åh, vad långt ut de här lådorna när det är så fruktansvärt fina här. Från Le Labo har vi fått deras Rose 31 liquid balm. Och jag gissar att det här är som en parfym balm eller? Alltså, wow vad gott det luktade. Jag är som sagt inte världens rosfan. Rätt ros kan jag absolut avguda och det är med den här. Den luktar verkligen som en rosbukett. Wow, okej, älskar. Jag vet ju att det är mycket parfym med den här kalendern och det gör mig så glad verkligen. Jag älskar ju parfymer som ni vet. 20 har vi här uppe. Och här har vi en Charlotte Mensa Manchetti Hair Oil. En till hair oil alltså. Mycket serum och mycket oil i den här. Oj vad gott den här luktade också. Jag vet inte hur lyxiga de här märkena är. Det är liksom lite för lyxigt för mig. Jag lever liksom inte det livet. Jag handlar på Maxi. Upps här. 20, jag ska bara, om jag anledning till att jag flyttar den ner för att inte jag ska skymma den där lampan där borta. 21. Och i nummer 21 så har vi Renewal Mask ifrån Selens. Det är i alla fall en nattmask på 30 ml, så inte heller det. En fullstorlek. Renewal Mask. Det är Lascorbic Acid, nej förlåt. 5% Lactobionic Acid, det vet jag inte vad det är. Lactic Acid är i alla fall enzymer, så det här är en exfolierande nattmask helt enkelt. Nej, det är inte ens en nattmask. Det är en mask som du tar på och sen sköljer av efter 15 minuter. Och den är exfolierande. Sanda, vad var det för nummer? Det är 22 nu då. I lucka nummer 22 så har vi två produkter.
Och det ena är en exfoliating cleanser ifrån Otto. Och det är deras papaya enzym cleanser. Och jag älskar enzym exfolieringar. Jag tycker att det är riktigt nice. Och sen har vi fått en 111 Skin Celestial Black Diamond Eye Mask. Och tack gode gud att vi inte bara fått en ögonmask i en sån här. För då hade jag fan börjat veva här hemma. Men jag köpte en kalender för 3 500. Och så bara, här får du en liten mask. Var det där 23 eller? Nu ska vi se här. Var det i alla fall 24 och där är 25. Nej, 23. Jag tyckte väl att jag hade den kvar. Vi har fått en till parfym. Yes! Det här är från Bibi, Ghost of Tom. Den här rosen har lagt sig jättebekvämt på mig nu alltså. Bibi, Bibi-lubi. Ifrån Bibi har vi fått Ghost of Tom. Gud, jag vet inte vad mer jag ska spruta nu. Jag har också öppnat idag Jo Malone. Så det här rummet är bara en stor virrevarv av dofter. Så ta inte min doftanalys för seriöst. Oh. Jättegod, väldigt otippad doft. Det här är ett svett. Oh my god, Bibi parfym, Gustav Vasagatan 9 3946, Kalmar, Sweden. That's where I am. 392. Det är några gator härifrån. Va? Jag har fått typ en, jag tittade inte ens, jag bara fick en, vad heter den, Bibi? Finns det ett parfymmärke som säljs på Liberty ifrån Kalmar? Jag förstår ingenting nu, förlåt att jag tar upp min telefon, men jag kan inte släppa detta. Jag måste söka på detta direkt efteråt. Från Kalmar? What? I'm excited about it, det måste jag undersöka sen. Lucka nummer 24, där har vi ett ljus tror jag, ifrån Liberty själva. Det är deras Stately Bouquet Cashmere Woods Blackberry och Mysk doftljus. Är det något de jävla lyxhusen kan göra så är det ju fan doftljus alltså. Oj, oj, oj. No minute gone comes ever back again. Take heed and see you nothing do in vain. Åh. Oj, jävlar vad god. Okej, jag blev helt chockad över det här med parfymmärket, men den här är så god. Älskar doftljus. It's staying with me. Och sen ska vi då se om det är lite, jag vet inte, svart magi i lucka nummer 25 då. Så att Liberty kan få en tubbe upp ändå. Men i lucka nummer 25 så har vi, nej, inte en gång till. Vet ni vad, det här är min 6:e Augustinus bader. Räv det här året. Jag gillar också att alla adventskalender i hela världen tycker typ så här bara, det här är the crème de la crème i kalendern, och vi andra bara, det är en dagkräm. Augustinus bader är ett jättelyxigt och dyrt märke. Och det här är deras The Rich Cream. Och jag rekommenderar er verkligen att kika in märket om ni vill ha en simpel men effektiv hudvårdsrutin. För de har ett väldigt, väldigt trevligt sätt att se på hudvård tycker jag. Med det sagt så kostar en sån här jävel, du vet, 5 miljarder kronor typ. Och min kompis Vilma får alla mina såna här för det är hennes favorit. Och det här är 6:e som jag får en adventskalender i år. Augustinus bader. Och den är jävligt dyr, men det är också lite så här. För mig blir det så här. Ja, en till Augustinus bader. Och med det sagt så har vi då öppnat Libertys adventskalender 2023. Och nej, det är fortfarande, alltså, jag blir ju jätteglad över den här, för det finns så mycket härliga parfymer i den här som jag absolut inte hade köpt på egen hand, men som jag absolut kommer behålla. 5 stycken stora parfymer som gör mig jätteglad, och det är liksom det som gör mig glad. Sen kommer jag vilja behålla några andra saker som ljuset. Alltså, doftar ljuvligt. Ljuset, Byredo, läppstiftet. Min kompis Vilma vill definitivt ha krämen och så. Men resten tycker jag är ganska mediokert och därför ganska tråkigt. Och jämför man Liberty-kalendern med sina kompisar som är betydligt, alltså som också är dyra, som är i samma prisklass. Harrods, Selfridges, Space NK, Cult Beauty. Då är det här, ärligt talat, inte den bästa. Med det sagt så är det en jättefin kalender och utseendet gör att den får pluspoäng redan från start. Jag vill jättegärna höra era tankar här nedanför.
Och annars önskar jag er en trevlig kväll. Och så syns vi igen i min nästa video.